Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Och vad har jag här nu då? Ja, det har man ju redan sett i överskriften. En Blu-ray-film som jag köpt begagnad på Tradera. Men det roligaste av allt, jag har väl aldrig sett något sånt här frimärke. Svårt att se bild. Jo, nu syns det nog. Skriver med en bläckpenna en kod. Himla lustigt. Ja, det är väl något försäljare som kan göra så, som har något avtal med PostNord, jag vet inte. 9CCCVLM3VHC. Jag har aldrig sett något sånt någon gång tidigare. Ja, så det blir spännande att se hur det ser ut. Det är rejält tejpat i alla fall, men ingen vadderat kuvert, så det är lite sådär. Alltså det, fodralet kan ju spricka, men ja. Ja, river upp, ska vi se hur det ser ut. The Smurfs in 3D. High Definition 3D. Vad svårt att blänka, men ja, nu. Då ska vi se att det verkligen är svensk text. Ja, det står ju Sverige här. DTS HD Master Audi. Audi. Ja, svensk tal till och med. Och svensk text. Ja, det är ju toppen. Ska kolla hur skivan ser ut också. Fodralet är ju helt felfritt. Och regionsfri skiva dessutom. Det står ju region ABC. Det betyder att den är regionsfri. Det var ju lite fränt. Ja, vet inte om det syns där. Jo, det syns nog i bild nu, va? Och inte tillstymmelse till repa. Toppen bra. Vad betalar jag för den här nu då? Köp nu pris 29 kronor. Helt otroligt bra pris tyckte jag. Och fraktkostnad 36 kronor. Man kunde beställa fler filmer med samma säljare och få det levererat i samma paket för samma frakt. Men det var ju bara den här han hade som jag ville ha, så ja, då fick det bli så då. 65 kronor inklusive frakt, men jag tycker det är helt okej. Ska jag klaga på någonting så är det väl att det här Blu-ray-trycket här är lite nött. Det är det enda som man kan urskilja, att den är begagnad och inte ny. Så jag gör så här, gör jag. Toppen nöjd. Det här kan ju inte bli bättre. Bra pris och allting, och det är så svårt att få tag på 3D-filmer nu. För det har ju typ floppat i Sverige. I andra länder så har det väl, ja, slagit igenom i vissa länder, men då att lyckas hitta med svensk text eller svensk tal, det är som att leta efter en nål i en höstack. Det finns ett fåtal länder som släpper ett fåtal filmer med svensk text. I Norge bland annat. Och sen Danmark också. Men ja, den här har jag inte hittat ny någonstans. Så det var roligt, för jag ville ha alla tre. Och det här är ju den första. De andra två, ja, det kommer en boxing på dem framöver då. Fast det var inte begagnat. Jag hittar nya på dem. Den som tittar får se. Ja, så det var lite kul. En liten snabb unboxing på en film ifrån Tradera då. Och ja, gillar man 3D-filmer så då får man verkligen anstränga sig om man ska hitta det man vill ha liksom. Det är inte lätt idag. Ja, lättare för de som bor i Tyskland. Men beställer man därifrån så är det ju inte någon svensk text. Jag har beställt några med engelsk text därifrån. Men, ja, det funkar ju det i värsta fall om man inte lyckas hitta det någon annanstans. Ja, det var väl egentligen allt. Kul att ni tittade och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Hej då!